Balte, du, vill du prova att gasa en gång? Vill du inte det? Nu ska jag åka innan fler regnar, innan mer regnar. Det är Tommy, han är ledig! Här är toppen! Åh, jag vill ha hoj! Åh, får jag ta körkort, älskling? Kom igen nu! Vad löjlig du är! Kan du inte bara nicka?